lasta rullehållare här. Jag sa den som har jag i garderoben så den kan inte få. Den är för silvrad ju. Ja, jag vet inte, var det Martin som gjorde såna? Var det Martin som gjorde dem? Jag ser en roll igen som jag tror jag. Var det Martin som gjorde dem? Ja. Och så hade de ett litet fel. Orkar jag dem? Ja, det är inte mitt ursyn. Ta väg det på bordet där annars. Jag ställer den där. Jaha, ja. Ja, ja. Ja, det är mycket. Mm. Ja, och hon är satt. Han jobbar på en mekanisk firma i Markaryd som kramar och förmittlar. Ah, ja, ja, ja. De säljer sig affärer med. Så de gör sånt och så kramar. Så har man att krama så bara skicka med han. Men det är för svårt. Det är hela bägen. Ja, vänta nej. Med min och pejla kan man ta. Nej, jag vet inte vad gammal det går, men det är ingen sån. Det är lite mer för mig, jag är en barnmatt. Vad är det? Det är vad är det nu så ska vi avgöra? När hennes föräldrar har med en sån och hon sitter så här blankt nej. Men jag får sätta här mitt pengar på henne. Hon vågar inte sätta en mål så. Hon är ändå på en sätt. Nej, jag kan ha någonting annat i den där. Nej, så sant. Vad ska jag göra? Du har den någonstans. Kan du laga två grejer på samma gång? Ja. Stora. Jag kan se att den var ju stor. Och handtag var det där. Jag tar där två handtag på den där. Det är glaslopp och allt med det. Men jag ska fast den på pappen. Ja. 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 Men det är gummiband.
Mi Bern. Tack så mycket. Tack. Släpp mig hälsa. Ja, jag. Nej, det var bara. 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 Nej